På torsdagen höll Rysslands president Vladimir Putin tal till det ryska folket. Under talet riktade han hård kritik mot Turkiet efter nedskjutningen av det ryska planet. Vi kommer aldrig att glömma vad de gjorde och vi har alltid ansett att svek är den mest ovärdiga av handlingar. Jag förstår inte ens varför de gjorde det, sa Putin i talet. Putin tog även upp landets bombningar av IS-fästen i Syrien och han sa att de främst genomförs för att öka Rysslands säkerhet.